Planeter och kometer. Så om vi tar kau så har vi Solen. Kring Solen kretsar som bekant planeter men också kometer. Så Den här kometen till exempel tar sig ut mot Neptunus bana. Och den var med en tentuppgift som jag ska gå igenom här. Men först, den här gobeläggen visar sig i introvideon. Den visar slaget vid Hastings 1066 där Halleys komet for förbi. Så det är viktigt att försöka förstå varför var det här så viktigt för folk. Så Newton försökte förstå naturen. Och här är en ritning ur Principia. Där man ser kometsvansen som är riktad bort från solen som ligger här borta. Så hur ser en komet ut på riktigt? Det här är Halles kometen när den förbi sist, 1986. Och Kepler visade från mätdata den här banan, är en ellips. Här är ett matematiskt uttryck för en ellips där k och e är konstanter. k har enhet meter där är inte naturliga basen E, utan det här är en dimensionslös konstant som också betecknas E som är excentriciteten hos ellipsen. Så Det är alltså radien som en funktion av vinkeln teta Den teta där man går runt ett varv runt solen. Tentuppgiften är nu att att Keplers banalösning i Newtons andra lag i polära koordinater och bestämd därigenom genom konstanten K uttryckt i de här kända konstanterna. Ledning det följer från teta F är med MA att L är bevarat. Där L är det här uttrycket. Notera, man behöver inte veta något om rörelsemängdsmoment för att göra den här uppgiften. Utan det följer. Som en tillämpning kan man sen för de sista tre poängen räkna ut hur länge det tar en viss komet med en viss hastighet som uppmätts av astronomer vid en viss punkt hur många år T det tar att ta sig runt solen. Det vill säga när kometen kommer tillbaka. som var den typen av fråga som Newton ställde. Men låt oss fokusera först på A-frågan. Ställ upp Newtons andra lag. och Då är vår standardmetod att frilägga. det vill säga att rita kometen fritt. Men som kometen är ute i rymden så är det inte det så svårt. Den är ju redan frilagd egentligen här. Så Newtons gravitationskraft, fg, pekar från kometen till solen. Solen håller ju fast kometen i banan med den här kraften som hela tiden är radiellt riktad mot källan till gravitationskraften, alltså solen. Det är fel och rita så här. Man ser ibland att studenter gör det på tentan. Så tänk efter själv varför f lika med mg inte gärna kan dra den här kometen ditåt. Så Tillbaka till korrekt. Det här är kraften. Om vi försummar gravitationskraft från planeterna. Till exempel Jupiter drar ju också lite grann i den här kometen. Men solen är så mycket tyngre att som första approximation kan vi försumma det. Men det kan vara av intresse att redan nu påpeka att det är Newton och hans samtida faktiskt tog hänsyn till en del av planeternas effekter på till exempel Halley's komet. Men det försummar vi alltså här. Så det är bara den här kraften vi ska studera nu i f lika med ma. I polära koordinater delar vi upp utefter en enhetsvektor unit i r-riktning och en enhetsvektor unit täta vinkelrätt mot r-riktningen. Så F lika med ma, vi har ju lite vektorpil här. Det är två komponentekvationer om rörelsen sker helt i planet. Det är något vi antar här. Man kan visa i lite mer avancerad mekanik att Rörelsen måste vara i planet när vi försummar planeternas inverkan på kometen. Så FR är lika med MAR, kometen vi pratar om krafter på. Vi pratar inte om kraften från kometen på solen, utan kraften från solen på kometen. Newtons gravitationslag är att kraftens belopp är det här. Minustecknet måste vi sätta nu när vi har valt kraften positiv på kometen och vara ditåt. Men kraften drar ju ditåt så det måste vara ett minustecken. Det här står i till exempel Physics accelerationen i polära koordinater i radiell riktning. Som jag här leder i videon om polära koordinater. Men just nu kan vi bara ta det som givet att AR har det här uttrycket i termer av radien och vinkeln θ Där prick betyder tidsderivata. Så Det är alltså första tidsderivaten av vinkeln. Och där andra tidsderivaten av radien. Radien är alltså från solen till kometen. Och vinkeln är den här vinkeln som går runt solen. Så f lika med ma i täta led. Som är den här riktningen i den här positionen. Alltså här. Så har vi att det är ingen kraft som puttar ditåt. Det var ju bara en kraft som drog ditåt i radellriktning. riktning. Så kraften i täta led i vinkelled är noll. Det är viktigt att inte blanda ihop det på så att med att kraften utmed banan är inte noll, för du kan kompensantuppdela den här och få en kompensant som är ute efter banan. Men nu var kompensantuppdelningen så här vi gjorde per definition av populära koordinater. Och därför är det ingen kraft alls vinkelrätt mot radellriktningen. riktningen. Det vill alltså noll här. Och det här är uttrycket som jag här leder i populära koordinat videon för A täta så det här två tillsammans är f lika med ma i polära koordinater. Där återigen prick är tidsderivata. Som det stod i ledningen i tentuppgiften så kan vi direkt dra nytta av den här ekvationen som är lika med noll. Och det här kan vi, om vi är lite luriga, skriva som 1 genom r gånger DDT av den här produkten. Och det är ingenting som man skulle kunna gissa själv utan det här stod ju i ledningen i tentuppgiften. Prova gärna att utföra, med produktregeln, den här derivatan och visa att det blir det. Notera att r kvadrat täta prick är precis r gånger v täta. Eftersom v täta enligt samma formelsamling som vi har de här formerna, är r gånger täta prick. Men hastigheten i täta led i varje punkt är hur långt bort kometen är från solen gånger hur många radianer per sekund som vinkelhastigheten är. L är lika med m gånger r gånger v täta är konstant därför att DDT av det här är lika med noll. och Massan är konstant så den kan vi antingen gånger eller inte så rörelsemängdsmomentet L, eller helt enkelt den här produkten, är bevarad i tiden. Det som är så bra med något som är bevarat i tiden, vilket ju totala energin är, men här alltså även den här kombinationen, är att vi kan räkna ut den här kombinationen R gånger hastigheten i täta led för vilket tidsögonblick som helst. Till exempel just det här. Och I nästa tidsögonblick har den här produkten alltså samma värde fast båda de här har ändrat sig. Så Vi ska snart se hur det här går att använda på ett bra sätt. Men Jag poängterar att du behöver inte veta någonting om rörelsemängdsmomentets bevarande utan det följer alltså från den här ekvationen att den här produkten är bevarad i tiden. Nu har det givet i tentuppgiften att det här är Keplerbanan, där R ska betraktas som en funktion av theta och det här är konstanter. Så då kör vi igång. Vi tar tidsderivator. Prick istället för prim är Newtons egen notation för derivata som är just med avseende på tiden. Alla andra derivator är prim men tid är prick. Där Det här och det och det inte beror på tiden men det här beror på tiden. Är minus K genom det här i kvadrat. Därför att derivatorn av 1 genom x är minus 1 genom x kvadrat. Men det här är ju inte x utan det här är en sammansatt funktion. Och Inre derivatorn av det här blir plus e sin theta till att börja med. Därför att derivatorn av minus cos är sin. Men kom ihåg, vi deriverar med oss på tiden. Så här betraktar vi theta som en funktion av tiden. Därför får vi ytterligare till inre derivatorn som är theta prim, alltså theta prick i det här fallet. Att använda kedjeregeln på en här formel ska man klara åtminstone på rätt på universitetet. Principerna ingår redan i gymnasiekursen. Det här uttrycket ser lite jobbigt ut nu, för vi har alltså tre funktioner gånger varandra som alla separat beror på tiden. Men vi kan förenkla det här jättemycket om vi använder det här påståendet. Hur då? Jo, först identifierar att det här ser ganska mycket ut som det här r Faktum att det ser ut som R-kvadrat. Förutom att om vi kvadrerar R så får vi D-kvadrat. Det är nästan precis det här förutom att k inte är kvadrat så måste vi måste dela bort k. Ja, och Sen så kopierar vi det som står här och så löser vi ut theta prick från den här ekvationen att mr kvadrat theta prick lika med l. Löser vi ut theta prick och stoppar in där. Då får vi l genom mr kvadrat. Det kan ju verka lite onödigt. Ja, vad vi känner på det? och ganska mycket. För det första ser vi att r tar ut sig. Så nu har vi bara en funktion av tiden som är sin av theta av tiden istället för tre funktioner av tiden som är ihopgångrade. Så när vi räknar ut andra derivata med oss än på tiden så skulle vi behöva använda produktregeln här. Men nu är bara en funktion av tiden behöver vi bara utföra en derivata. Så vi kan direkt från det här se att r-prick-prick prick är minus l e genom km gånger tidsderivaten av sinus theta. och det blir cos theta. och sen inre derivata igen här. Så vi tyckte det var lite svårt det här Prova gärna att göra det jobbiga vägen och tidsderivera hela det här uttrycket och se att du kommer att få det här. Och Kolla att du är med på att cos täta enligt den här formeln är lika med det här. Nu stoppar vi en täta prick också som är det här. Och Vi har två termer här. Så nu får vi två termer här. Och det här är bara algebra, kolla att du kan gånga ihop det med det och få det där. Vi har uttryckt derivaten av r i r självt och konstanter. Och Det visar väldigt smidigt nu när vi ska stoppa in i Newtons andra lag. Så det här var r-prick-prick. Prick. Och så har vi den här termen där vi återigen har löst ut täta prick. Så det här är täta prick i kvadrat. Och Det som är trevligt nu är att de där två termerna tar ut sig. Hade inte det skett så hade det inte haft någon enkel lösning med Newtons gravitationslag på andra sidan ekvationen. För där har vi bara r kvadrat. Kommer ihåg att det var m där så att m genom m kvadrat blir genom m. Vi multiplicerar upp r kvadrat hit och tar det ut sig. Så har vi det här kvar. Och nu är det bara konstanter för l var ju bevarat. Alltså är k lika med l kvadrat genom gmm kvadrat. Och Det här var svaret på första tentuppgiften. Notera vidare att om vi stoppar in L här så beror det här inte alls på massan. Det kommer inte att vara fallet för andra krafter än gravitationskraft som är proportionell mot massan. Om vi tar elektrisk kraft hade inte massan tagit ut så här. Men i det här fallet så är det ganska smidigt att vi slipper veta kometens massa som kan vara svår att få reda på för att räkna ut vad Stora K är och därigenom delvis bestämma den här banan. Så hur får vi ut excentriciteten E, den här konstanten E? Ja, vi börjar med att räkna ut värdet på k. Vi stoppar in det här värdet, till exempel vid en astronomisk enhet var det givet att täta hastigheten var ungefär 32 km per sekund. Stoppar vi in allt det här och k hade enhet meter, kolla gärna enhetsmässigt att du får meter, så får vi att det här blir drygt en astronomisk enhet som var ungefär 1,5 gånger ett 11 meter. Så det här är skalkonstanten som bestämmer ungefär hur stor banan är. Medan excentriciteten kommer att bestämma vilken form banan har. Men återigen, hur får vi ut den? Jo, vi har använt Ls bevarande men totalenergin är också bevarad. Så vad är totalenergin? energin? Jo rörelseenergin, Vektor vektorkvadrat, plus lägesenergin som är negativ om vi definierar gravitationell lägesenergi enheten som noll. Så för är mot oändligheten så är det här noll. Men när man kommer närmare solen så är det en ganska betydande negativ lägesenergi. Och Det här kallas E-potentiell i fysisk handbok. Så tänk efter redan nu, kan totalenergin energin vara negativ? Det ska vi få se. Så v kvadratvektor vektor är ju det här när vi har två komposanter vr och v Och Vr är ju r-prick enligt r-prick som vi hade på förra sliden. Så för att stoppa in det här så kan vi göra ännu smidigare om vi säga att sin kvadrat är 1 ett minus cos kvadrat och cos hade vi redan löst ut från det här uttrycket, så vi hade det här uttrycket. Och Då blir det snyggt. Nu har vi inga prickar eller någonting konstigt utan bara konstanter och så radien. Vtäta kan vi skriva om så här med hjälp av l. Och Lägesenergin kan vi också skriva om med hjälp av l löser vi upp alla de här termerna. 1, 2, 3, 4, 5, 6 termer. Och då får man det här totala uttrycket för totalenergin. Det vill säga, om de här är kända, och det var de här uppe, då kan vi direkt översätta mellan totalenergi och excentriciteten E. Löser vi ut E så får vi det här uttrycket. Vi definierar den som positiv så vi behöver inte ta med minusalternativet. Så med det uttrycket kan vi stoppa in L, men vi har flyttat över den massa hit bort. Hur vet jag att det är bara det som spelar roll? Jo, vi kan räkna ut det utan att veta vad kometens massa är. Det här uttrycket. Vet vi allting? Prova att slå in det här på miniräknaren. Gör enhetskoll att det verkligen är joule per kilo. Och Jag får minus 3,5 gånger 10 till 7 joule per kilo hos kometen. Men återigen, vi behöver inte veta vad kometen väger. Det räcker att räkna ut det här. Ska vi stoppa in det här så får vi excentriciteten. En del av det här argumentet kan verka ovant. Det har gjort är total energi, eller rörelseenergi plus lägesenergi, som här är negativ. Så vi ser att den totala energin blev negativ här. Och Det är det som betyder att det är ett bundet tillstånd. Det är mer lägesenergi än rörelseenergi. Därför blir den totala energin negativ. Tycker du det låter svårt? Ta en titt på videon om bindningsenergi. Kolla att du får att stoppa in det här med de här storheterna uppe. Så får du att excentriciteten är nästan 1. Nu vet vi alltså som behövs om vi skulle vilja plotta till exempel Keplerbanan. Vi ville till och med räkna ut som Newton hur länge det tar att ta ett varv. Observera då att cosinus håller sig mellan minus 1 och plus 1. Så maxvärdet för radien, punkten längst bort i kometbanan, får man då kosinus är lika med plus 1, då den här termen blir mest negativ, då får vi så, som blir ungefär 21 gånger konstanten k som vi redan har räknat ut i meter. Medan minimala radien, som är här närmast solen, får vi då kosinus tar värdet minus 1, vi får att det blir 0,51k. Så den matematiska poängen här var att när du vet k och e, så kan du räkna ut för vilket vinkel som helst hur långt bort kometen är. Om det nu var givet i tentuppgiften att vet du max min som kallas aphelion och perihelion, med fina ord, helios är solen, så det här är längst bort från helios och det här är närmast helios. Då vet vi vad ellipsens area är från formen pi halva gånger r-max plus r-min gånger roten ur r-max gånger r-min. Kolla att du ser att det här blir arean för en cirkel om r-max skulle vara lika med r-min som det är för en cirkel. Men nu var det inte en riktigt utan här är ganska olika långa max och minradier. Gångar man ihop det här blir det ungefär 35 pi kvadrat. Periodtiden var given i tentuppgiften utifrån arean. Stoppar in så får vi många sekunder det tar och gå ett varv runt solen. Vi visste redan vad k var från tidigare. Då får vi ungefär 44 år. Så med värdena som var givna i tentuppgift b för vr och v en viss punkt som är en astronomisk enhet, så kunde man räkna ut periodtiden från Newtons lagar. Några kommentarer? Den här banan för den här kometen nådde ut till 21K som är ungefär 24 astronomiska enheter i den här uppgiften. Medan Halleys komet når lite längre ut, så den här tentuppgiften var inte riktigt Helleys Om du är intresserad, gå gärna in tillbaka och stoppa in värden för Halleys och se att du kan återskapa Halleys periodtid som är drygt 70 år. Om man vill verkligen räkna på det här noggrant så ser man att periodtiden T är ganska känslig för avrundning. Så två värdesiffror som man använder här är inte riktigt tillräckligt för att få bra värden. Som jag sa tidigare, planeterna stör egentligen kometbanan, särskilt Jupiter och Saturnus. Det kan både rotera ellipsen, så att när den far här så kan den börja göra en liten rosettformad bana. Det kan också ta kometen ur planet som jag ritat här. Sista kommentaren här är, vad var det för envarabanalys som var ledningen i b-uppgiften, som ledde till den här formeln? Tänk tänker inte gå igenom det i detalj, men läs gärna i en envarab-analysbok som Calculus of Adams, eller Hibbler, kapitel 13.7. Arean som sveps ut när kometen rör sig härifrån från hit, en halv gånger radien i kvadrat gånger utsvept vinkel, det täta. Då kan man dela med det T, få det här uttrycket. Som börjar R gånger V-tätan genom två. Man löser ut det T, integrerar så får man den här formeln. Men det kan vi ta som givet här. Runt 1705 räknar Halley ut, från Newtons lagar. Kometen borde komma tillbaka 1758. Fysikforskning är långsiktig. Kometen kom tillbaka på juldagen 1758 när både Halley och Newton hade gått bort. Men jag skulle säga något om planeter också. Det var inte tentuppgift, uppgift, men för att sätta det i sammanhang. Kometer är lite roliga för de är lite mer excentriska. Planeter är lite tråkiga. De är nästan cirkelbanor. Om blå är en perfekt cirkel med excentricitet 0, så jorden är bara 0,02 i excentricitet. Så är den här gröna ellipsen. Mars är lite mer elliptisk, 0,09. Merkurius börjar bli lite mer intressant, 0,2 i excentricitet. Men fortfarande ändå ganska cirkelformad för en ellips. Elon Musks Tesla-bil som har excentricitet 0,26. Det är alltså från när de sköt upp en elbil. En annan kul grej ute i rymden är första kända interstellära objektet som passerar igenom solsystemet. Som alltså inte är uppenbart bundet till solen. Det är just nu här borta någonstans. Och Det är den här stenklumpen som heter så här. En sista fråga man kan ställa sig som är lite svårare än den här tentuppgiften är. Om det här är lösningen till Newtons andra lag. Hur fick man fram att det var en lösning? I tentuppgiften var det ju givet att Keplerbanan hade den här formen. Det vi här diskuterar diskutera Hebler i sin bok i kapitel 13.7. Vi kan snabbt gå igenom det för den som är intresserad. Det här var ju radiella f-ma. De delar dela med massan på bägge sidorna. Vi löser ut täta prick som vi gjort flera gånger i termer av l. Vi kan skriva om det med r-bis på den här sidan. Nu ser det mer tydligt ut som en vanlig differentialekvation av andra ordningen med avseende på tiden. Det är en lite lurig differentialekvation två olika icke-linjära termer i r. Men med hjälp av kedjeregeln kan vi skriva om r-prick som det är det täta dt det T där det här så att säga ta tar ut sig. och Löser vi nu täta prick i termer av L skriver vi det framför. Deriverar vi det en gång så får vi det här uttrycket. Det här leder till en differentialekvation för banformen r av täta. Vi betraktar alltså R som en funktion av täta nu och inte parameter som en funktion av tiden. Vi kan ha ett smidigt variabelbyte till xi av täta som vi definierar som ett genom r av täta. Ekvationen vi får då kallas Binets-ekvation eller bineseformeln som den heter i Fysiks och Den ekvationen är alltså en differentialekvation i en variabel för den här funktionen x av theta, och Den är ganska lätt att lösa och leder till en lösning för xi som när man sedan inverterar den för att komma tillbaka till r är den här lösningen. Så Gå gärna igenom det om du är intresserad. Då kan du sätta det här i sitt sammanhang. Hur Newton visade att Keplers ellipsbanor bara var en lösning till Newtons andra lag.